tänkte jag göra en till eBay-haul. Och i dagens eBay-haul tänkte jag visa nagelverktyg. Alltså verktyg som jag använder för att fixa naglar helt enkelt. Och sen kommer jag även visa lite lösnaglar också som jag har köpt ifrån eBay. Och glöm inte bort att jag har en videovecka. Och det betyder att jag kommer lägga upp en video varje dag hela den här veckan. Så missa inte de videorna. Och detta är som sagt andra dagen på min videovecka. Så jag tycker vi sätter igång direkt. Det första jag tänker visa är lösnaglar. Jag har köpt 3 stycken paket med lösnaglar. 2 stycken 600-pack. Och även ett 100-pack. Och jag ville köpa de här genomskinliga. För jag köpte 3 stycken olika färger. Alla färger som fanns på eBay. Genomskinliga. Vita har jag även köpt. Och sen även... lite svårt att förklara, men det är lite mellan typ genomskinliga och vita. Så det är inte helt vita och inte helt genomskinliga, utan det är lite mitt emellan där. Jag ville köpa de genomskinliga i 600-pack istället för 100-pack. Men det fanns inte. Och om ni undrar varför jag har köpt så många helt enkelt. Det är för att ett 600-pack och ett 100-pack, det kostar, alltså det var typ 5 kronor skillnad sånt där. Så därför vill jag köpa helst 600-pack i alla. För att de räcker mycket längre. Och jag älskar att göra era lösnaglar. Jag tycker det är jättekul. Om ni vill se en video där jag visar hur jag gör mina lösnaglar och gör lite olika designs och sånt. Så får ni jättegärna kommentera det. Men de här kostar ungefär 35 kronor styck och den här kostar ungefär 30 kronor. Nästa sak jag tänker visa är tådelare. Och nu undrar varför jag har så många är för att man fick de här i ett kit på eBay. Och de kostar ungefär 7 kronor hela det här kittet. Och det är riktigt billigt. Ett kit, alltså ett vanligt kit med 2 stycken sån här, kostar väl ungefär typ 30 kronor. Så detta är väldigt, väldigt mycket billigare än att köpa liksom ett kit liksom med 2 stycken i. Och de här kostar som sagt 7 kronor. Nu tänkte jag visa lite olika nagelverktyg och borstar som jag har köpt på eBay. Och alla de här har jag köpt i samma kit som jag kommer visa nu. Det första är 5 stycken olika... så man kan, alltså, olika verktyg som man kan göra prickar med. Och då tar man liksom färg och så duttar man på nageln där man... alltså man prickar. Jag tycker det är jättefint att göra nageldesign med massa prickar. Jag tycker det är jättefint. Och man får alla de här olika förutom de här 2. Den rosa och den orangea. De är... det är likadana borstar, eller likadana verktyg på båda sidorna. Men alla andra är olika och det är från stora till mindre till jättesmå till liksom... alltså det är hur många olika, hur mycket olika storlekar som helst. Sen så får man även med 2 stycken sån här som man applicerar glitter med. Och de ser nästan ut som en typ lite så här... typ fjädrar man ska säga. Och de är jättemjuka. 2 stycken sådana får man med. Och sen så får man även med alla domma borstarna. Och det är hur mycket borstar som helst. Och det är ifrån långa borstar som man kan göra olika streck med. Lite... ja, här är också någon som man kan göra prickar med. Ja, lite som en... några långa, några... ja, lite... ja, massa olika borstar helt enkelt. Och detta borstkittet kostar ungefär 23 kronor. Nästa sak jag tänker visa är lite olika saker i det här kittet faktiskt. Detta är då för att man ska kunna... i det här kittet så finns det då såna här... och det är typ som beauty blenders. Och det man ska göra med de här då är helt enkelt att man ska måla nagellack. Om man vill ha liksom typ en regnbågsmönster, då målar man liksom rött, orange, gult, blått, grönt, liksom lila. Och sen då för att istället för att liksom det ska bli helt randigt på nageln, så målar man det på den här då. Och sen så duttar man lite på det här. Så att då fejdas färgerna in, alltså de åker in lite mer i varandra. Och det ser så snyggt ut. Och ja, på bilderna var det så snyggt. Så det här är jag jättetaggad på att testa. Och man får med massa sådana. Sen så får man även med 2 stycken paket sån här. Och man får med i svart och vitt. Och
Gud, förlåt att det prasslar så mycket. Men det de här är i alla fall, det är, den ser ut så här. Det är som en liten, liksom, verk, alltså en liten apparat här, man ska säga. Eller apparat, man håller i den liksom. Sen så får man med då en så här, man får med 5 stycken sådana. 5 stycken, här är 4 och så sitter en på här då. Och det man gör då är samma sak som med de här. Du målar liksom nagellack på de här. Och sen så duttar du då på de här. Och då är det liksom, alltså det är lite olika per person, från person till person. Vissa tycker enklare med sån här, vissa tycker enklare med sån här. Så då får man, alltså de har lagt med båda sådana i ett kit. Och det här kitet var inte alls dyrt, det kostade typ 20 kronor eller sånt där. Och sen när de här blir äckliga då, så behöver man inte slänga själva den här rosa grejen. Utan då tar man bara av den, så. Och så tar du en annan. Och sätter på den. Och börjar arbeta och börjar använda den istället. Och det tycker jag är jättebra. Och det här paketet kostar ungefär 20 kronor. Nästa sak jag tänker visa är två stycken verktyg, vad ska jag säga. Som man då applicerar glitter med. Alltså så här stenar på naglarna. Och då tar man upp det med de här och sen så sätter man det på naglarna. För det kan vara ganska svårt att liksom ta med fingret och sätta på. Så de här ska då hjälpa för det. För det första, jag beställer 2. Och ni bara, det är 4 här. Och det är för att när jag tog upp dem första gången. Alltså de bara, puff, gick av. Så att, och båda också. Så att det blir som att jag typ har 4 nu. Och de var så himla långa. Detta är en hel. Alltså hur lång behöver man liksom? Så att, ja, det var inte, det här är inte jättebra kvalitet på de här. Jag tycker att de inte är jättebra för att när man ska ta upp glitter med dem, eller så stenar med dem, om man trycker lite, alltså man trycker bara pyttelite för hårt för att man inte får upp den, för ibland får man inte upp den, då är det mycket lättare att ta fingret och liksom sätta på. Men ibland så, när man får upp den, man bara, ja, jag fick upp den liksom, och så sätter man den på, då får man inte av den. Utan den har liksom åkt in, för att det är en grej, det är materialet här i själva den här. Det är liksom som en typ mjuk massa kan man säga nästan. Det är väldigt liksom brytbart, så därför de har gått av. Och då så vet du, åker den här stenarna in i den här, ja, i det här verktyget. Och alltså då är det så, alltså då måste man liksom pilla ut det och det blir bara jättejobbigt. Så att ja, men de här kostar i alla fall 6 kronor styck. Nästa sak är ifrån OPI. Det är inte äkta. Den här kostar 6 kronor ungefär. Och då vet man att det inte är äkta. För OPI är ett ganska dyrt märke. Med jättefina naglar för övrigt. Och detta är då en nagelstärkare. Jag har tagit i aloe vera. Och jag älskar aloe vera. Så det är därför jag, när jag såg att det var aloe vera. Jag bara hö. Men i alla fall. Det här kostar 6 kronor som sagt. Och detta är en nagelstärkare. Du skruvar på den här. Här bak. Och så kommer du ut massa produkt i den här borsten, om man ska säga här. Och sen så tar du runt nageln. Och om du vill så kan du även ta på nageln. Och detta gör så då så att nageln stärks. Jag har inte testat den här jättemycket. Men jag tycker inte den sticks eller någonting på huden ännu. Utan den känns jättebehaglig. Alltså det sticks eller inte någonting. Så det här tycker jag verkligen om. Jag har inte känt liksom, alltså jag har inte testat den här så mycket som sagt. Så jag vet inte riktigt om nageln har stärkts efter det. Men ja, det här kostar sagt 6 kronor. Nästa sak jag tänker visa är 4 stycken saker. Och alla de här sakerna har jag köpt individuellt. Alltså alla var för sig. Och det första är en nageltejp. Och den här kostar 6 kronor. Alla de här sakerna som jag tänker visa nu kostar 6 kronor. Och ja, den här är riktigt bra. Alltså det är liksom, det är en tejp. En smal tejp som du då tejpar. Om du ska, alltså den här är riktigt bra när man ska typ skriva linjer och sånt. Och om du då vill ha ett, alltså rakt streck då, eller man ska säga. Så tar du det på, alltså båda, om du vill ha ett streck typ tvärs över så. Så sätter du den här tejpen bredvid där. Eller man ska säga, bredvid på båda sidorna. Så fyller du inuti där. Och sen så drar du bort det och så får du ett rakt streck.
Och det snettstreck eller vad du har. Och det här kostar 6 kronor. Och nästa sak är den här. Den här gillar jag verkligen. Detta är en... Alltså jag brukar använda den här till. Det är att jag brukar använda så här lösnaglar ibland. För jag tycker det är riktigt roligt. Och den fäster mycket bättre när man använder den här. För att jag vet inte om ni ser det, men den är liksom sneskuren. Och då filar du helt enkelt på nageln. För att om man vill att lösnaglar ska sitta bättre, så är det bra om du filar naglarna först. Inte för mycket och inte för lite. Alltså fila lite, liksom lite lagom. Och då är det som bara överkör lager typ. Och den här är inte vass. Alltså den är inte, om man drar så här, alltså den är inte alls vass och inte här uppe heller. Men när man filar med den så blir den väldigt, väldigt bra. Så den här gillar jag verkligen, för den filar inte för mycket helt enkelt. Och den filar inte alldeles för lite, utan den filar lagom för mig tycker jag. Och sen så också om du har fått nagellack på sidan utav nageln, så brukar jag ha den här som sagt snedskuren. Så då är det säkert att liksom ta den på sidan och liksom försöka pilla bort nagellacket på sidan av nageln. För att om du har målat för långt ut här på sidan utav nageln, så är det väldigt, väldigt käckt att, ja men då ta bort det med den här. För att det här är så grymt att ta bort det. Och den här kostar sagt 6 kronor. Sen nästa sak, det är den här. Och detta är då en, på ena sidan, alltså det är en dubbelsilig nagelverktyg. Och detta är då, på ena sidan så trycker du in nagelbandet. Och sen på andra sidan så tar du bort allt skit under naglarna. Och man får vara väldigt försiktig med de här, för att de är väldigt vassa. De här är typ i stål eller någonting. Så att de är väldigt vassa. Och sen man vill inte trycka för hårt in på nagelbandet, för att då kan det göra riktigt ont. Och man vill inte trycka för, liksom när man tar under nageln, så vill man inte trycka för hårt under, för då gör det också riktigt, riktigt ont. Så att, ja, man får vara försiktig med det här. Och det här kostar också sagt 6 kronor. Sen nästa är en nagelfil. Och detta är också då i stål. Eller så har jag gärna skit. Jag använder inte den här så jättemycket. Jag har inte testat den här så jättemycket. Utan jag har typ testat den en gång. Men jag brukar använda nagelfilar. Jag föredrar mer nagel, alltså vanliga nagelfilar. Så att jag ska testa den här mer. Men jag tror faktiskt att den här kan vara riktigt bra. Och men som sagt, jag föredrar vanliga liksom nagelfilar. Så ja, och den här kostar också 6 kronor. Så det var allt för den här videon. Och glöm nu som sagt inte bort att jag kommer lägga upp en video varje dag hela den här veckan. Så missa inte det. Men detta var allt för den här videon. Så att om ni gillar videon, tumma upp, skriv i kommentarerna och glöm inte att prenumerera, så blir jag jätteglad. Så ses vi i nästa video. Hejdå!